Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra en video som jag är så taggad på. Och det är ju att öppna Kajas adventskalender. Jag har väntat på den här nu i flera dagar. Det var lite problem med leveransen, men nu äntligen har den kommit. Så att jag hinner få öppna den innan jag åker till Cypern. Vi åker mot flygplatsen ikväll. Och så flyger vi tidigt imorgon. Bittigt. Jag är så glad att jag kan få öppna den här nu. Jag har varit duktig på att inte kolla spoiler. Margareta har redan lagt upp en video när hon öppnar, men jag har inte kollat på den. Och sen så har de inte teasat så mycket om kalendern än, för att jag beställde den via länken som jag fick i min mail. För typ ifall man är kund sen innan. Det var någonting sånt, att man kunde köpa den innan alla andra. Och nu, jag kollar hit hela tiden. Det är ju för att den är ju här. Kolla, alltså vilken söt låda. Det står to a beauty lover from Santa Claus. Så idag ska vi helt enkelt ta och öppna den här tillsammans och se vad som ligger i. Vi tar väl direkt och snittar upp den här. Det lät brutalt. Snitta var inte ett härligt ord. Nej. Åh, vad fin. Här har vi den, alltså titta vad fin. Silvrig box med sånt här, massa olika, vad heter det, bilder på. Hjälp, det syns ju inte. Men Alfons, alltså jag har ju så höga förväntningar. Jag hoppas att de har, eller de har väl tagit emot allt sen förra året. Det var ju väldigt stå hej så. Jag tyckte ju att den var lite mer så förra året, men det var nästan lite överdrivet. Men skitsamma. Jag hoppas liksom att det är, men det kan vara liksom några av deras populära formulas. Vi säger, vi leker med typ rouge, att det är deras populära formula av rouge, men att det är en ny nyans för just adventskalendern eller något sånt där. Men först och främst, alltså den här bagen, alltså nästan, alltså den är så fin. Den är så fin. Vi tar lite närmare titt. Alltså, ser ni på det här? Wow. Det får lite så här Chanel vibe. Alltså, det känns dock lite sad att det verkligen börjar närma sig jul. Alltså, är det 2 månader till julafton? Eller vad är det? Åh, vad gulligt. Okej, så de kommer i sådana här påsar med silverdetaljer. Så att vi drar väl igång. Nu måste jag hitta. Här har vi en tvåa i alla fall. Jo, här har vi ettan. Vi kör! Okej. I like the packaging, silver och vitt, matchy. Det här är ju Holiday Glam Eyeshadow Pencil. Okej. Det är en brun eyeshadow, cream eyeshadow. Ja, trevligt, trevligt. Jag har inte provat deras, för jag har för mig att de har såna eyeshadow pens. Så det är kul för mig att jag inte har provat, men vissa som, alltså, ja, det är väl det. Skitsamma. Alltså, skitsamma, jag orkar inte. Oh, Space Intense Mascara. Full size, vilket är trevligt. Jag har velat prova den här mascaran. Och förpackningen, alltså supergullig, vitt med snöflingor. Ja, nej men det här ska bli skitkul. Jag har velat prova den här. Och jag gillar att det är full size. För förra kalendern var ju mini size liksom. Så det var lite så. Man vill ha lite full size för priset liksom. Det här känns som en handkräm kanske. Nej, face scrub. AHA honey. Fruit. Ja, men det här blir kul. En liten face scrub. Den har jag inte provat sedan innan, så det är kul. Nu har vi 4. Är det en svamp eller? Ska se. Nej, det är såna här. Det är minisvampar, vad gulligt. Till att ha liksom så här under ögonen och komma åt och så. Super cute. Åh, vad gulligt. Det är en liten sån här scrunchy i vitt. Och sen det här är ju kul. Såna här klämmer. Jag har velat ha såna här klämmer. Men jag har aldrig liksom beställt. Alltså inte just så specifikt Kaja. Men bara generellt att jag vill ha såna klämmer när man sminkar sig. Så att de här var ju jättesöta. Här har vi den. Det här verkar vara sheet masks. Jag har inte provat deras sheet masks tror jag. Stress relief. Ah, 2 stycken stress relief. Alltså jag gillar ju sheet masks. Så det här är ju trevligt.
Generellt med deras hudvård så är ju inte jag ett så här superstort fan av dem. Den aktiva ingrediensen för produkten brukar vara väldigt låg. Då köper jag hellre det från ett annat märke som har en bättre procent av det, för att det brukar vara väldigt lågt i Kaja. Jag kan inte jättemycket om hudvård, men jag har kollat mycket videos och så. Men alltså, jag hittar inte sjuan. Ja. Så att det är lite så här. Men för någon som inte bryr sig jättemycket så är det ju trevligt. Okej, detta verkar vara en pencil. Nej, det är en borste. Ja, men det här är ju trevligt. Detta är deras nummer E22. En sån här liten. Det här är faktiskt en nice. Så kan man ha typ så här skugga på nedre fransraden. Eller lägga typ concealer runt ögonbrynen om man vill det. Ja, men den var faktiskt nice. Kul. Vi tar 8. Det här verkar vara en ögonskugga. Ja, en sån här singelögonskugga. Shimmer Eyeshadow Silk. Gillar att den också är liksom i den full size, liksom normala storleken. Dock tycker jag det är lite skumt så här, krämig ändå. Att man liksom lanserar singelögonskuggor. För att det är ju liksom generellt inte jättesmidigt att ha. Man har ju hellre liksom en ögonskuggspalett. Nice att det var en full size i alla fall. Nummer 9. Det här känns som en necessär eller någonting, tror jag. Ja, men det är det. Men det här är ju trevligt. Jag använder väldigt mycket sån här necessärer och typ sortera i väskor och sånt. Det behöver inte vara sminkmässigt, utan det kan vara så här, jag lägger alla mina kamerabatterier och små laddare, att man har det så att det inte bara ligger löst. Den här var faktiskt söt, var den. Så det kommer väldigt mycket till användning hos mig. Vi tar 10. Det här känns ju vara någon mascara eller något. Ja, waterproof mascara. Den har jag inte provat. Jag har inte jättebra koll på deras släpp. Så. Ja, men det här blir ju spännande. En vattenfast är ju bra att ha liksom. Jag gillar att det är full size. Det känns ju lyxigt. För att jag menar, prismässigt. Den kostar ju lite. Vi kan ju kolla vad den kostar. Ja, den kostar ju 1800. Så att för det priset så vill man ju gärna ha liksom full size ändå. Men hade den varit billigare så hade man inte brytt sig lika mycket. Så det är väl lite det liksom. Så so far. Alltså jag börjar nästan skita i nummermässigt. För jag hittar ju inte. Men här har vi 11. Jag tror att det är där vi är någonstans. de här var ju jättemjuka. Rengöringspads. Jag använder ju såna här och inte bomullspads. Det var jättemjukt material. Man vill ju inte att det ska vara strävt mot ansiktet. Deras från förra adventskalendern använde jag väldigt mycket. Jag har ju en hög med olika. Och de är lite sträva, så de här var mycket mjukare. Så det var kanoners. Detta är deras Awakening Eye Cream. Jag har nästan tagit slut på min. Alltså inte varit så här supersåld. Men den är, ja, alltså så här. Jag har använt den. Men ja, tydligen. Alltså vad jag har hört med ögonkrämen så typ behöver man inte det. Men ja, nej, helt okej. Men det var liksom normal size. Så det är trevligt. Här har vi också en sån här eyeshadow pencil i Sparkly Nights. Ah, den här var ju tjusig. Oh, den gillade jag. Det är den här, ser ni vilket skimmer? Alltså den kan jag tänka mig att ha här inne. Och kolla, så trevligt. Ja, den gillade jag. Kul. Den gillade jag jättemycket. Nej men alltså jag gillar det so far, faktiskt. Det gör jag. Här har vi en borste till. Det är trevligt. Behövs alltid med borstar. En liten sån här mindre men ändå ganska fluffig. Så här, i kalendrar så brukar det ibland vara så här jättekorta penslar. Men det är så jobbigt när man har dem i sitt ställ. För då syns de inte. Så det är nice att det är liksom bra längd på dem. Är det här en till mascara? Next level. Alltså hjälp vad de har släppt mascaror. Jag var ju inte jättesåld på Kajas Vava, Vans och Bibs. Det var några av de första de släppte. Så att jag har inte varit jättefokuserad på att prova deras mascara sen dess. För jag var lite liksom. Här har vi i alla fall next level. Men nu får jag ju chansen då minsann att prova. Den här Space Intense ska ju tydligen vara väldigt bra. Jag gillar ju volymmascaren. Vi går vidare. Här har vi en till ögonskugga. Vi har en matt i Date Night. Den här är en brun. Alltså det är ju trevligt så här om man bara vill ha lite i creasen. Att det är lätt att ta med bara en ögonskugga.
Jag hade ju typ kunnat tänka mig en svart ögonskugga. Eller typ en sån här brun och bara ha med. Och för att jag typ gör ju bara en brun vinge typ. Så att på så sätt så gillar jag ju singelögonskuggor. Men inte om man ska göra en hel sminkning liksom. Då vill man ju ha en palett. Ah, det här. Detta är en sån här puff som man tar med puder. Så doppar man och så kan man göra så här. Det är trevligt. Den var söt också. Det här verkar vara typ läppbalsam kanske. Är jag på spåren? Nej, det är ett lipgloss. Icy Glaze. Det låter ju trevligt. Icy Glaze. Jag gillar såna lite isiga färger. Har jag fått lite nys på. Nej, vänta. Det är en helt genomskinlig. Men det är ju trevligt det med. Det gillar jag också genomskinliga. Och det är väl ändå en söt size. Lätt att bara lägga i väskan. Det är kul att det är mycket full size. Men även en sån här små. Detta är den första minisizen. Är det ju. Här har vi en Radiance Peel Face Mask. Från deras Glow-serie. Vad var den andra ifrån? Det är också från deras Glow-serie. Ja, kul. Den här har jag inte provat, tror jag. Har vi ännu en singelögonskugga här? Jajamän, det har vi. Detta är typ en transition färg. Kanske att de har tänkt till där lite. Att de har en lite mörkare, en transition färg och en skimmerfärg. Så får man en look. Hjälp, hallå, nu har vi inte mycket kvar. Vänta, varför är det för att det ligger en parfym här? Alltså en fullsägsparfym. Den låg verkligen så här täckt av alla grejer. Okej, men vad är det här? Oj, hallå, den har verkligen inget... Nej, det är en spegel. Jag trodde att det var en puderprodukt eller någonting. Men det stod ingenting på baksidan. Men det här är en sån här pocket mirror. Ja, ah, men den var ju snygg. Vi tar 23... Nej, vänta. Här, 14. Den har jag missat. Det ser ut att vara sheet masks. Ja, det är det. Skin boost har vi. Alltså med sheet mask är jag inte jättenoga med så här vilket märke jag handlar ifrån. Men hudvårdsmässigt så är jag väldigt noga att jag vill ha bra produkter. Men det är liksom bara för att jag är intresserad av hudvård liksom. Oj, här har vi ännu mer sheet masks. Golden Secret. Varför står verkligen Glow Series på allt? Har de inte olika serier? För jag har ju... Skitsamma, jag har ingen golv. Den. Det stod Glow Up. Åh, oh. Ja, men det här är ändå lite kul att prova. Här har vi deras Glow Up Serum. Kul att det kom i full size. Brightening Serum. Ja, nej, men den här kan jag ju prova. Ja, kul. Och sen till det som ligger här i botten. Alltså här har vi verkligen alltså en parfym. Alltså hur kul. Jag har ju inte provat någon parfym. Eller jo, jag fick den där Lanoue i alltså en liten sån mini size i förra kalendern. Och den är så här, ja, ganska god. Alltså den luktar inte äckligt. Den luktar inte... Jag är inte såld på den heller. Men generellt har jag inte provat deras parfymer. Så att det här är jättekul. Nu blir jag ju jättenyfiken. Jag är lite rädd för så här att beställa parfymer när jag inte kan först prova dem. För att det är så här, parfymer är dyrt. Och då vill man ju ha luktat på dem innan. Nu så, här har vi den. Ah, spännande. Här har vi den. Alltså locket tycker inte jag är jättefint på den här. Det är en sån här träkloss som är målad. Det ser lite hobbyaktigt ut. Men annars supersöt. Ska vi prova den här nu då? Om jag sprayar den på min hand här. Ah. Jo, men den luktar ju gott. Nu har jag ingen aning vad det är för noter och sånt. Jag kan ju inte sånt här. Men den luktar lite så här mot det såhär citrusaktiga. Jag kan tänka mig att detta har varit deras sommarparfym kanske. Sen är man ju lite picky, jag har ju mina favoriter redan. Så att vi får se om den kan utmana dem så att säga. Men kul, alltså att det kommer en full size parfym. Och det, mina kära, kära vänner. Det var allt som var i kalendern. Och sen så, självklart så är ju den här necessären. I förra årets kalender så fick man ju en sån här rosa. Jag har ju använt skiten ur den. Alltså, jag älskar att den är så stor och ja... Den har verkligen varit en favorit.
typ det jag har egentligen använt mest från förra kalendern är necessären. Så att det är jättekul att få en till sån. Ändå en bra kalender, jag är nöjd. Alltså kul att prova lite av deras produkter jag inte har provat. Men jag gillar ju generellt att det är liksom mycket full size produkter för det här priset. Alltså det är ju liksom mycket pengar man lägger på den här kalendern. Så att det är kul att man får ett bra utbytet så att säga. Men sen, jag är ju fortfarande så här att jag hade ju gärna velat att man gör så här något speciellt. Att man tar någon produkt och gör en speciell nyans endast för adventskalendern. Och jag gillar att det inte var så mycket såna här utfyllnadsprodukter, för jag är lite allergisk för det. Alltså så här att det är så här, ah, du får en liten nagelfil. Man bara, ja, vad kul. Så att det var inte jättemycket utfyllnad. Det var liksom, vi har ju padsen, necessären, en puff. Ja, alltså det var inte jättemånga såna här utfyllnad, men de här är ändå såna som man uppskattar. Bra utfyllnadsprodukter liksom. Tyckte ni om den här videon, ta jättegärna och tryck en tummen upp och kommentera om ni har beställt den här kalendern. Och nästa gång vi ses så är det faktiskt resevloggar, för att jag åker till Cypern. Så kul, men ni får helt enkelt ha det så jättebra. Men Kasper, ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!